har jag slutat jobba. Jobbdag är slut för idag. Yes. Ska hem och chilla lite kanske, eller åka till Fjällnora kanske. Vi får se en badställe här i Uppsala. Eller inte Uppsala, utanför Uppsala, en bit från Uppsala. Yes, vi får se. Det blåser lite, men ändå inte kallt, inte så kallt. Сейчас я закончил работать. Рабочий день закончился. И иду домой, и может быть посижу дома, посмотрим или поеду на пляж. Здесь недалеко. Вот. Посмотрим, как будет. Сомясо. Скажем. Och kanske åka till Fjällnora. Jag är på stan just nu och går hem eller till busshållplatsen. Иду сейчас на остановку, автобус возьму домой. Så det har inte hänt så mycket idag. Inget speciellt i alla fall. Yes. Ничего такого обычного или как интересного не произошло сегодня. Обычный рабочий день. Сегодня я не иду на качалку. Завтра пойду. И morgon är det träning dag. Yes. Tjena allihopa, välkommen tillbaka till min kanal. Всем привет. Jag сейчас нахожусь, jag befinner mig på Loppisen just nu i Vaksala torget som ligger i Uppsala. Det här är våra grejer som vi ska vad heter det, sälja på Loppisen. Det är наши вещи, которые мы будем продавать на рынке. Нахожусь на рынке, на котором мы обычно каждую субботу выходим, продаем вещи. Вот так тут все выглядит, такая большая площадь. Vi brukar vara på Loppisen varje lördag här på torget. Vaksala torget ligger i Uppsala. Det är ett stort torg och vad mer? Just det. Vi brukar stå här varje lördag. Från typ ungefär 6. Till ibland 5. Yes, så är det. Jajamän, det är inte så mycket folk än. För lite folk. För få. Kommer mer säkert folk senare. Yes, och mina föräldrar har åkt nyss och de ska hämta mer grejer. Мои родители поехали, привезут еще больше вещей. Потому что все не поместилось у нас в машину. Вот такие дела. Все верно. Nu har vi packat upp allting på Loppisen. Så här ser det ut. Och tack för att jag har väglat dit. У нас много.
вещей. Разные вещи. Много вещей. Так много вещей у нас, обуви, куртки, игрушки, Микки Грейер. Как-то так. Ну, бывало и побольше у нас вещей. En gång hade vi mycket mer grejer. Fortfarande på loppisen. Här. Мы все еще на рынке, уже где-то 5 часов на рынке стоим. Ungefär varit här i 5 timmar. Yes, väntar på en farsa. Han ska komma från jobbet. Från jobbet snart. Du kan hoppa in bajsa där. Yes, och... Папа скоро придет с работы, мы ждем его, он придет скоро, и будем собираться, думаю. Я думаю, что будем собираться. Вот. Так что такие дела. Тут много людей, кто продают, как я уже говорил. Будем собираться домой, я устал очень. Я трет. Со. Yes. För vi har stått här i 5 timmar. Ungefär. Det är lugnt, mamma. Det gör inget. Jana, jag råkar filma dig lite grann, men jag kan klippa dig sen. Ja, jo, jag lovar, jag kan visa dig sen på YouTube. Ja, men kolla, när jag håller så här, då jag filmar mig själv. Kolla, du kan kolla i skärmen. Syns jag i skärmen? Fast du måste ha den lite, alltså typ så här, lite högre upp så man ser dig. Ja, okej. Sabarska. Sabarska. Grejen är... Vad tror ni? Grejen är... Hon filmar inte mig. Okej. Men hallå, du skulle... Ja, vad sa du? Ikväll. Nej, nu också. De måste visa och titta vilken du är. Du vill göra reklam, hallå. Okej, hej. Och jämföra. Hejsan. Hur mår du? Hej.